sista avsnittet nu imorgon. Mm, jag vet. Det ligger typ 4 avsnitt efter. Aj, aj, aj. Det har inte varit något bra. Så här, när jag bodde hemma, då fick jag titta på min 15-tums laptop. Så då kände jag liksom ingen sug alls att titta på någon serie. Och sen när jag flyttade hit, då var det en kompis som stod mellan typ bostad under någon period. Mm. Så då lät jag han sova här. Och dels hade jag inte någon tid alls under någon perioden. Så det var typ en månad som jag inte tittade på, ja, mer än typ ett avsnitt av någon serie. Åh, vad hemskt. Mm. Men en annan också, Princess Principal, om du följer det. Ja, det gör jag faktiskt. Men den är också som sagt lite efter. Ah. Ja. Jag har sett 4 eller 5 avsnitt eller vad. Ja, 5 avsnitt. That's no good. Blir den bättre? Alltså det är svårt att säga med tanke på att första avsnittet slog alla rekord, tyckte jag liksom. Det var så kickass det bara gick. Ja. Åh, oh, vänta, va? Det blev topp. Oh. Ja. Vad ska man banna? Vad fan ska man banna? Draven, kanske. Draven out. Varför ska det vara en bard? Bard. Kanske som bara tagen. Skumt. Jag vill gärna inte ha en blitzcrank young här. Okay. Aha, det var tur det. Det där var läskigt. Säg inte att det är samma nu. Ja, låt mig ens komma in. Hoppas det hoppar över till nästa S. Får vi se om det blir bättre nu. Så, Bard, Bottom, Blitzcrank, Djungel, what? Mm. Vänta, åh, vänta, aha, jag trodde du skulle köra Duobot. Okej. Okay. Jaha, inte den på. Ja, vänta, om det declines här så stoppar vi Q'n och gör dem. Stopp. Så. Jag kör bort så det. Mm. Så ja, tänkte jag, vad känner mig ensam? Världen, jag är typ världens sämsta ADK. Du har ju varit bra när du har spelat med mig väl? Ja, bra. Du kan inte vara sämre än mig, vet du. Wow. Kommer inte ihåg när du, nej, men kommer inte ihåg när du spelar Jin med mig? Det gick ju skita bra. Så har vi säkert spelat en annan gång när det har gått så verkligen åt helvete. Ja, det kommer jag inte ihåg. Tachiko har alltid fyllt i den rollen, så att säga. Det är det. Och han syns inte så mycket. Nej. Det är inte precis gångavstånd. Jag menar, vi har ju Luleå bara mellan varandra. Men han är ju där nere i söd någonstans. Ja. Ska vi banna någon i botlane, tror jag? Jag kan bina Caitlyn. Jaha. Jag har bort Blitzcrank. Han är rätt trygg. Yes. Nej. Så. Oh, det första pick också. Det här var lite nobbigt. Men båda sidor blandar Blitz. Benne Blitzcrank. Ja, kör vi in. Blir säkert counterad. Hård som fan. Mm. Tristana. Mm. Tristana Soraka. Jag tror jag kör Lulu för att dels jag ser mig vass med henne och dels att jag har jag är ett S ifrån för rank 7 med henne.
Det hjälper bra med om vi har Jax och Garen också. Jävlar vad AP. Ja, du har dem. Hej, Vasson. Kom igen då. Akali djungel. Typ. Så de har ju väldigt squishigt lag. Det har de. Men jag tror Akali kommer gå på mig. Ja, men innan level 6 så är hon ganska svårt att komma ikapp så att säga. Ja. Nu ska jag ändra här så jag spelar in den här fönstret också så blir det ett spelintagning. Där. Så. Nu ska jag så här. Första gången jag spelar League så här. Efter jag startade datorn. Då blir det alltid så här i den där load, när det kommer upp så här League of Legends innan själva loading screen kommer. Då laggar allting. Så här, musen och om folk pratar. Jag hörde till och med ljudet för dig laggade också. Så det är därför. Ganska gott. Ja, men det är bara första gången. För att testa om installera spelet också. Det blir likadant. Men var det? It's a you problem. Ja. Gillar du det där Star Guardian Soraka skin? Eller var Splash Art? Jag slösade på 4 Star Guardian skins. Oj. Jag köpte lite RP och så tog jag Jinx, jag tog Ahriss, jag tog Syndras och Miss Fortunes. Men det var så grymt. Så grymt coolt. Kanske skulle ha tagit fram pocket picken med Miss Fortune support och se om det fungerar igen. Du sa att du läste teknikhistoria, så vad är det för linje du har gått på nu? Datateknik. Det är den alltså. Så det blir mycket programmering då? Ja. Så det är väl en av anledningarna varför det är så mycket att göra hela tiden, för jag är dålig på att programmera. Ja, det är jävligt jobbigt. Vad pingar han för? Okej. Huvva. Det är typ som jag och Python, vi är inte riktigt vänner. Ni börjar med Python? Mm. Ni börjar inte nå basic Java, så ni börjar direkt i... Ja. Huh. Sen kommer en så här 98 va? Jag fattar inte varför vi kodade Python. Varför kunde vi inte valt ett så här bättre, eller så här... Eller varför börjar vi med ett sånt basic program? Ja. Nej, dit går inte. Så, nu har vi baitat henne. Nu tror hon att vi ska ta röda. Men, i verkligheten så ska vi gå hit. Vi måste se ett maraton här i botlane, för klona inte har inte kapp med sina serier än. Mannen som aldrig droppar en serie. Jo, det har jag gjort. Väldigt sällan. Queensplay blev det bara ett avsnitt då. Vilket då? Queensplay. Ja. Ah. Men det finns ett skäl till att man droppar den. Ja. Men du, kommer det sig att du inte droppade Valkyrie Drive? Jag kände att jag hade tid att slösa. På Valkyrie Drive? Alltså,
Om jag säger så här, det var ju jobbiga 13 eller 12 avsnitt. Det var det ju. Det kan det jag ju liksom, jag fan ingen nöje vid det alls. Men, a man's gotta do what a man's gotta do. Fap? Ja, det är också. Men... Nej. I poked you. Oh shit, nu är de alla på mig. Nu grupperar de sig där. Fick ju vårdat. Åh oh, gud. Vet du vad man säger om Urgot? Att han är ett ovårdat utseende. Nej. Den var lite rolig väl? Eller? Det var lite svårt. Mm. Han är tyst han, jag kan inte pusha mot det där kanske. Mm. Men jag har... Poke. Oh, hon missade. Det är skitsvårt att spela Soraka. Även om man healar. Ja, men jag spelar Soraka. Så, eller Soraka, beroende på. Mm. Då missar jag den där hela tiden. Ja, precis. När man möter. Oh, the Yuke's. Oh, hon avgränsade mig, men... Oh! Nej, vi går inte, tror jag inte. Visa vad jag kan. Skjuta tillbaka. Om trycker in mitt hörn tillräckligt hårt kommer jag bita tillbaka. Hej. Heal och flash. Jag går vårda i river då. Men det tar i busken tror jag. Okej, jag kallar upp. Kom här, ett litet tag här. Oh shit, det här var jobbigt. Jag börjar få musarm igen. Jag börjar få det mer och mer nu. Oj. Jag sitter för konstigt kanske i stolen. I've been streaming too much. Ja. Ja, det är fan inget roligt idag. Jag hade väl lite tendens till det när jag jobbade som, eller på support. Mm. Support hos... Eller två. Mobilt internet. Mm. Det var mörka tider då. Jag tror det. Var det som manual att man ska alltid fråga först, har du slagit på i kontakten? Ja, jag hade ju mobilt internet, så det är så här, har du testat att stoppa eller dragit ut USB-modemet och stoppa in det? Hade precis exakt samma problem, mormor fick ingen internet på sin fasta. Jag kollar bak, det fanns inte, det var inte, kabeln var inte inne för hennes wifi. Okej. Är inte kabeln, utan hennes internetkabel, för att hon använde en sån här USB-sticka för wifi. Den var inte i, och därför fick hon ingenting. Ja. Vad fan försvann de nu? Oh shit! De kanske är här. Oj, Janne är på väg neråt.
Jag dör. Jag är inte dead. Du själv. Oh shit, nu kommer du dö istället. Spring, har du flash? Sköld om 1-0. Oh, det där visste jag inte. Tänkte väl att den skulle komma över, men. Jag har flash kvar. Det är Annie som är nere här också. Hon har stund. Akta. Åh, jag såg. Shit, vad händer där alltså? Då fick du ut på Soraka, men... Åh, inte långt nu. Annie support is back, baby. Fördröjd reaktion. Och Jackson poäng tillbaka neråt. Oh shit. Kom igen, Jax! Yes! Fuck. Nej. Ta vågen här, så måste vi backa ens. Eller kan vi backa ens? Jag har ingen mana alls. Men jag har ulti. Har du nog mana fullt i? Vi kan poka ut henne kanske. Jag vet inte. Att det är bättre att farma. Kanske det. Vad fan gör välkost nu då? Okej, Soraka tillbaka. Du gick ju väldigt långt fram där. Vänta, jag vårdar här då. Nej, okej. Okay. Eller nej. Jo, nej. Okej. Okay. Inte. Fuck. Nej. Oh shit, de vårdar här. För jag vet inte om de kommer från andra hållet. Det är väldigt låg. Jag kan inte få ut den där. Vänta, jag sätter den i river och hoppas på det bästa. On a war try. Oh shit! Vänta. Vill du hoppa? Jäklar, vad är det där för plingande? Bara Snapchat. Inte för gammal för att använda Snapchat. Jo, jag var väldigt för gammal. Men sen tänkte jag att jag ville veta vad de gjorde här uppe i Luleå när jag var borta. Ja, sant. Oh shit! Spring! Åh, spring! Nej! Spring nu! Spring! Hon kommer! Ta det! Yes! Yes! Oh my god! Vi är kungar! Bra jobbat! Du också! Fan vad kung! Gå på håret också. Iskalla klona. Highlight reel. Men det var jävla läskigt. Just don't know when to give up. Jag hoppar in. Två stycken som vill bara hoppa in. Men deras andre där. Ja, 4-1 eller 4-1-1. Okej, 500 ping, det var ju kul. Som shit, hon kom från ingenstans. Aj, för kort. Vad ska du bygga? Infinity Edge. Och sen Fire Cannon. Ja, cool. Det var inte så mycket farm här, tror jag.
Så. Åh oh shit, missar. Akali mid. Hon fick Annie. Hon fick neråt. Nej okej, inte. Hon föll upp igen. Fear me! Vart kommer pink warden ifrån? Ner i busken. Han var vård här då. Jag ska iväg dem. Tror han kan ta dragen själv? Vad säger jag? Ups. Han säger ingenting. Han fick den, ja lugnt. Och så jag kallar idag. Hennes ult gick av. Ja, Akali. Okej. Jag tror inte det, jag vet att du kan hoppa. Hon går runt. Hon vill hoppa på oss. Där kommer hon. Okay. Ingen kommer till vår hjälp. Jax kanske kommer. Ring 112. Varsågod. Oh shit. Hon är borta nu. Och där är hon. Oh shit. Okej, hon är inte här än, så vi kanske ska gå på. Ulta, ulta! Mm. Är det? Nej. Ska du ulta? Nej, inte fiende kanske. Hon försöker ta mitten tornet. Akali på väg neråt snart. Jag hänger, har du en ward? Ja. Stoppa den i river. För jag har slut. Ja, hon stack mid igen, okej. Okay. Och så har vi koll där. Jag måste köpa en ny röd. Sanjet. Fattas också. Där kommer han. Oh, hon missar sin. Tillväxt. Jag har ultri då. Och sköt också. Så ja. Så ja. Varför hjälper ingen oss här bort? Vi som har klarat oss bäst och blivit attackerad mest också. Kanske tycker att vi tar skallen. Inte länge. Om flash kvar, jag vet inte.
Oh shit. Nej. Nu dör du. Fick ut den sista. Ja, jag vet inte om jag ser ut på poolen när det hjälper. Men det gick inte så bra. Fan vet gratis torn. Är det att Lulus gång animationen tillbaka i alla fall? Haha! Jag glömde köpa vink. Och när? Jesus fucking Christ! Men hallå! Han kommer inte döda mig. Ohoho! For fuck's sake! Så börjar med Magic Resistance. Ja, då. Jag kommer inte få ett S om det fortsätter så här. Men Malsa här verkar ju döda allt och alla också. Mm. Ja, men kan man döda allt och det. Det är lite färg. Vars var Kali? Och heal, eller ulti. Jag har inte använt min ulti en gång i det här gamet, så att... Jo. Oj. Här kommer hon. Shit. Åh jävlar. Kommer det, jag kommer det ändå. Eller, kom igen det! Först nu kommer supporten fram. Ja, ja, alltså han är... Ja, han kommer dö. Wow. Kolla skan. Nej, fuck it! Fem, I'm out! 5-8-2, väl kanske. Mm. Jaha. Då tar de bort tonen. Jesus fucking Christ. Nej, hon är körd. Ja, kolla. Nej, det gick. Nej, det går inte. Fick Ocean Drake. Stop saying good job, gör någonting good! Höger! Sitta inte bra, vart är Tristana? Så. Här var bort. We're still in it, lads. Våran Garen är då inte det, eller? Mm. Båda är mitt. Ska vi försöka ta det här tornet?
De är högt upp så att jag pushar in lite. Haha. Nej, det hjälpte inte. Jag gjorde inte. Andy kommer, Andy kommer. Kom där. Nej. Shit. Nej, alltså, jag är förstunna för länge. Fuck Christ, hon är för stark. Kommer någon bakgrund backstabber? En tre topp, okej. Okay. Reaktion. Jag går tillbaka. I'm heading top, tror jag. Se på den där. Den kommer dö, tror jag. Nej, vad gör han? Vad gör han? Vad gör han? Nej, Garen! Åh, kolla som det är de här. Eller? Åh! Du är här! What the fuck? Nej! Vänta, hoppa. Nej, fan, det finns inte. Fortsätt, jag pingar henne. Jag pingar henne. Ja, det var. Fuck, hon försvann. Okej. Okay. Åh, Alakali. Shit. Vänta, vi går på. Nu går nog inte bara här. Vi tappar ett torn på mid. Så ja. Mal Sahar. Vad gör Garen? Varför ignorerar hon en Soraka? Åh, det är någon här. Akali. Gå på. Vad fan vill jag missa? Jag har det. Det är lugnt. Jag får bränna flashen mot. Tar vi en här ifall de flankar. Här kommer Annie. Måste fokusera henne. Jag ska nu vinna här. Wow, han missar. Ultis redo. Hon har stun. Mm, vad ser du? Det kan inte våga med den här. Shit, nej, den går inte hit. Oh shit, hon flankar. Nej, vad gör han där nu? Så är ni. Oh shit. Vi hänger frontline längre. Shit. Fick vi någon? Vi fick en för två. Not good. Nej, jag är uppåt, uppåt. Inte där. Oh shit. Okej. Okay. Ah, Kalle kommer. Nej. Kom igen. Hon klarar sig. Shit, hon fick en hel. Backa.
Man kan inte få ett S om man förlorar, va? Tror inte. Nja, kanske. Så svårt. Ja. Osäker. Mm. Sara Kamitri stanna bort. Jag vill handla för att bygga upp min... Oh, nej, det var inte meningen. Ja, de har tagit den. Jag kan inte ta den blind. Blasting Bond? Okej. Okay. Jag har inte gjort så mycket där på topp, eller? Hmm. Får vi ganka topp då? Jag får vara en annan. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Nu får vi ta ett torn då. Sen, då tar de ett inhib istället. Tack. Yes, det tar de. Jag backar. Ja, oh, du borde också backa. Shit, okej. Okay. Okej, okay, Garen hade det. Jag kommer tillbaka till dig. Lite högre, på linje med dem. Justera. Det hjälpte inte! Oh, fuck! Ja, jag drog just den där alldeles för sent. Mm. Bra grepp en gång. Ja. Ja, men de använde en del. Oh shit. Får vi någonting? Vars är Annie? Jag var på bot, tror jag. Eller ned. Jag kanske kommer. Och så kommer på mig! Hjälp mig! Ja! Shit. Ja, exhaust, ja, exhaust. Shit. Ja. Där är hon! Där. Oh shit. Who fed the little girl? The French did. Vad gör du? Ah, okej. Okay. Oj. Ah. De såg mig. Tror jag det med den där indikatorn. Sen the team failed. Ja? Ah? Inte ens du ville ta mitt kort. Ja. Inte ens du ville vara med på mitt kort. Jag är inte med riktigt. Nej, men det där är ni, så är det inte kul. Nej. Jag undrar vad NSAP är uppe i. Oh shit! Surprise army! Jag ser inne helt i min egna värld där. GG my ass.
Ja, den Sensor och Redemption som inte stackar, vilket är lite bullshit på de vänster. Ahaha, nej, det där gick inte. Jag hade för sig inte Timbers då. Men ulti inte uppe. Men allting kört! Nej, men inte kul. Nej, det går inte när man fietar två personer så jävla mycket. Nej. När man ju väljt på sex. Jo, plan 4. Vad roligt. Vi hade i bot också ingen support. Från annat håll. Du var tiltproof. Ja, det var. Jag fick ett C, coolt. Jag fick C plus. Du ska ju läsa C plus plus. Hej! Dad jokes. Vänta. Bad jokes is the best jokes. Puns. Best kind of jokes. In it? Anledningen varför servern inte visar någonting var för att den var full. Ja, det var full. Ja, 150 gig logfil på 3 månader. Det funkar. Ska vi banna Annie? Jag ballar Mals. Server var full, ja, den hade druckit för mycket HB. Ha! Jag grejer det. Jag vet inte ens nå. Jag tror jag glömde använda skölden från Iron Solari också hälften av gångerna vi var i fights, men det spelar ingen roll för Annie åt upp oss i alla fall. Ja, jo, det hade. Jag tror inte det var det som var game changer. Ah? Vayne said, vad har de som support? Fuck, ska vi köra samma bot igen? Eller få ett S? Fuck it, vi gör det. För då kan jag supporta alla liksom som är ganska nära. Kommer klädd, och speciellt Maokai, så kan jag knocka upp som fan. Men Illaoi support kanske. Om inte Orne support, men jag vet inte vad han har inte så mycket hard CC så att jo, säga. Jo, han är väl tank. Tank han ju, men inte CC. Jag tror det är slow från en av dem kanske. Ja, jo, hans debuff gör ju så att den CC håller längre på fart. Om man är affektad av hans grejer. I can't always land skill shots. I'm only human. Gorilla. Jag har en top lane. Så är det Amumu support kanske. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me.
I'm only human, I make mistakes. I only human, that's all it takes to put the blame on me. Don't put the blame on me. Vad har de som support? Jag glömde bort vad de valde. Orn. De har Orn. Orn! Ja, men han bara kommer göra den där Fire Below eller vad han heter. Kommer Vayne skjuta in den i veckan så sitter man där halva matchen. Ja, sen typ. Sen bygger han egen väg också. Ja, just det. Den bästa väggen, den vacker och Zone ska få betala för den. Ja. Var är han ifrån egentligen? Horn. Ja. Ja, from the below. Nej, jag vet, jag har faktiskt kollat. Var är han i smedja? Han är i Iron Forge. Epic. Rare. Golden Legendary. Everyone, get in here. Jag måste säga att mitt val av support är väldigt underväldigande, men kunde kanske tagit Fresh också, men can I leave? Hans ult, den knockar väl upp också när han stångar tillbaka, eller? Mm. Shit. Oh, vi ser han jävla. Varför kastar inte den här Maokai? Och bergbuskarna, gör de inte mer skada då? Ja, den timer out, så han kanske hade en plan. Jag vet inte. Jag vet inte, jag ifrågasätter inte en som är guld plus, om vi säger så. Han får ingen mig nu. Vad säger jag, smite som man vill ha smite? Ja. Jag tror han klarar sig ändå. Jag tror nej! Vad? I will lose creeps. It's because you suck! Nej, men bra, Mark. Okay. Det var den matchen. Vad? Lagade på någon... Börjat nu. Jag har nog med Kvarnis på mitt lag. Vem vet en till som är toxic? Mm. Ja, men nu har jag liksom 4 mot 5. En creepy. 5 mot 6. Men hon är jävligt aggressiv. Ja, nu kommer pusha under torn. Okej, 7 mot 9. Not that bad yet. Förste bladde! Förste bladde! Nu har jag missat allt. Ja, fick det. Så jag fick inte SE på dig. Det var lite bait. Det var lite meh. Lite bait att missa sitt E. Jag missar allt nu också. Det här blir inte en bra start. We are under siege. Jag pokar de här kanske blir det. Kan du få lite bättre? Ja, nej. You are weak, human. Ja,
verkligen. Det är det som är jobbigt med gin liksom, när man hamnar i den där situationen här i början. Jag missade den också, nu får den där. Jag går den pinnen upp. Åh, oh, vänta! Det räknas som terräng det där, va? Mm. Shit, stå inte nära den då. Nej, jag vet, jag känner att det var inget bra att stå. Ah, okej, okay, jag gör så också, okej. Okay. Jag bara, håller med liksom, första gången man ser det. Ja, oh, visst, ja, fine. Perfect fine. Visste du inte det? Han behöver inte lämna lane heller för han har sina grejer också. Han bara står där och vevlar på. Han tar så förbannat mycket stryk också. I samma veva som jag säger det, hur fan kan han... fick han en claw armor? Ja, oh, han går in. Vi får se om det hjälper nu. Vår han, ja. Oh shit, oh, ah, okej. Okay. Den på kodan. Den är våra. Reflexer, akta vägen. Åh, det fungerar så här. Åh, shit! Lugnt. Jaha, kan man ju varså vägen, där är höger. Oh, bra trades. Jag slösar ingenting heller, det var ju tur det. Höll mig kall. Det är mest för att jag känner bara att det är ingen idé. Jag kommer ändå dö. Mm. Och sen när jag väl använder det, då dör jag. Ja, ja men det är... Just det, det är inte så det fungerar. Ja. Vår time out, då ska vi se här. Där då. Nu har jag kompilat den där i alla fall. Vi kan inte pusha varför då kommer det. Nej, ska jag ta den? Nej, okej, det tar den. Den här var ju rätt här. Vad gör du så där för? Vi verkar vinna top lane. Jesus Christ, det är så jobbigt. Han behöver inte gå tillbaka så han full armor. Han kommer ju växa så jävla jobbig utan att behöva lämna. Nu kan han fixa en uppgraderad Infinity Edge också. Akta. Akta. Vi ser heal. Hon är 6. Jag vill vårda i en river. När ska vi backa och förhandla? Kan jag göra det? Jag gör det. Yes. Vi backar nu. Yes.
Jag väntat lite till så jag får boots. Nu. Jag vet bara inte var jag ska sätta min pink. Mm, pink där. Akta, han är vår djungel. Nu är det vård i... Åh, där har jag dem. Okej. Akta nummer 6 nu, för då kommer hans ult där och Vayne kommer andra. Åh, säg det här då! Shit, shit, vi blir divade! Det såg inte. Shit, vi kan inte stå här, vi kommer dö. Åh, shit. Där kommer den! Åh, nej, men nu kommer Kennen. Han är död. A bit late, mon. Fuck, jag gillar inte spelet längre. Eller Zed går ju 3-0-1. Så här, den matchen jag bara, nej men jag bannar inte Zed för att det är ingen som spelar Zed längre. Ja, då kommer jag Zed. Ska snå. Sen ändå var det kört. Okej, vi fick i alla fall. Och jag fick Zed, okej. Yes, bra. Men kom in, kom in. Wow! Du, jag får alla kills! Det är kung! Oj, jag snod lite djungel från honom också. Så, nu kommer jag ner. Utan mana. Nu! Vi var på ett schysst äventyr. Jag och... Maokai fick 2 kills var. Mm, alltså. Det var awesome. Jag snod ett var. Vi kanske får ett S om vi vinner. Om vi inte har till någon skitvain combo. Ser du den där saken? Jag ser en pink också, jag vill få bort den. Åh, han är på väg neråt. Backa lite. Vi har inget torn. Måste nu backa. Varså Zed? Jag hänger vård. Ja, där är han. Han är på väg neråt. Nej, där. Ja, där. Nej, nej, nej. Han Dustblade? Han har Dustblade. Vänta, ska vi... Okej, inte. Jag tror det såg 3 stycken, eller blir... Zed kommer ta livet av oss, och Vayne kommer... Oh shit, 2 mid. Spring! Så jag. Så, och så nu tillbaka till tornet fort.
Han går på alltså. Han går på, han har hjälpt honom. Ja, jag har så jävla långt efter. Oh, bara inte dö nu. Polymorfar! Hon är död! Yes! Det är vårt, gubbar! Nej! Satan, okej. Okay. Vi ska inte jaga där. Nej, nej. Åh! Oh. Den där flashen. Det var lite synd. Om tiden förlorar top lane. Nu ska vi pusha. Amma Mumi är här. Det är mid. Vi pushar kanske bara. Vi har inget torn. De har snart tre. Ja, kanske kan vi köra. De har lite tornen. Vi måste stoppa dem! Kenny 040. Oh, ja, du blev det bra. Shine bright like a diamond. Stop. Så bra inte låten. Jag lever 9, jag kan köpa sweeper. Får köpa Sonjas hourglass. Jag? Nej, jag. Det är någon, de är här då. De är och tar av... De tar Rift Herald. Mm. Nej, jag vet inte. Åh, vänta, är hon själv? Det är hon fan. Mm. Okej, men det är väl inte... Ska det kanske... Oh shit, vad hände där då nu? Och de är... Oh shit, jag vänt på mig. Var är Mumu? Han på draken. Oh shit! Såja! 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 Här kommer Mumu! Nej, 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 drake, drake, drake. Om vi kan få torn. Åh, oh, shit. Oh my god! The turnaround! Så, drake, drake, drake. Eller vill du ta ett till torn? Okej, okej. Speed up dig så kan du skjuta snabbare. Sätt uppe. Nu så. Nu, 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 drake, drake, drake. Här kommer Zed. Akta sig. Han contested. Det är fint att vi står i linje så dragen kan träffa alla oss allihopa. Yay! Nej, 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 jag är inte där. Okej, okay, ja. Zed kommer lite mer. Okej, okay, bra. Spring, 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 spring. Den står inte där. Han tar med pink. Det är inte kul. Men det stoppar honom från att ta oss andra. Woohoo! Jesus Christ, vad tens. Le Maokai. Nu kommer Herro. Ah, oh, shit. Han kommer.
Du har tentaklar, du har tentakelpån på dig. Och du ser mot dig, säg det där! Shit. Ja, där fick jag dubbel, trippel tarmar. Mm. Shit, han fick honom. What the good for Gugge? Han är ju firat honom så mycket, inte på. Oh shit, nu tappar vi bottentornet också. Om jag inte gör något snabbt. Jag har röd buff så det går nog bra att rensa, tror jag. Så här. I den här Maokai. Var kom den där ifrån? Två topp, va? Så kanske våra egna. Ja, oh, sed mid. Två topp. Jag går topp och försöker hjälpa. Shit, jag har ingen ulti. Sätt kommer. Vars någonstans? Där. Oh shit. Oh, MMU också. Oh shit, nej, det är nog ingen idé. Han är död. Okej. Okay. Maokai. Vars är Vainbot? Okay. Nej, jag trodde han blir slow. Vayne pushar bort. Ja, nu ska jag vända teleport. Ta röda. Vänta, där är Sid. Ja, men jag måste ta hjälpa topp eller bottorn. Ja, jag vet. Varför går du dit? Jag vill inte teleportera. Tror jag har teleport. Nej, du backar ju, och sen... Ja, botten. Sed är på väg mot dig! Åh, två på väg mot dig! Illao och Sed. Fan, försvann han? Åh, shit, han är här! Någonstans. Jag ser ut wards. Han är drack. Inte öppen två minuter först. Vayne, så ja, okej. Okay. Gropa. Inga boards. Du är nu inte, jag dog. Jag är inte ultat mig heller. Fuck, jag är inte ultat. Bara hoppa in och döda mig. Åh, oh, Sed! Ta dig! Åh, oh, shit. Nej. Åh. Oh. Aced. Kom igen. Åh, oh. Oh, nice! Kom igen, och så passiva, kom igen, Maokai! Åh, trippel duck! Hinner jag till honom? Vad har hänt med alla... Vad händer med engelskan? Det funkar inte den längre. EU-väst har blivit EU-french. Ja, tydligen. Där, ja, då har jag för... Det här är någonting som inte... Hon gick bara vid sidan och...
8.05, jävlar i mig. Okej, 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 sed. Det här då. Oh shit, baronen. Ja. Nej. Nej! Jag fick honom i alla fall. Nu då. Nej. Åh, okay. Oh, där är vein. Åh, oh, shit. Nej, jag har ingen coolans kvar. Den där var ju inte dåligt lång. Så nu är Maokai där själv däremot. Shit, ja, jag kan inte ljuga för henne. Det går bara inte. Kom igen Maokai. Nej. Vi måste vänta på honom. Måste vi göra. Jag ska inte bara stå där med vad du. Vi leder kills men har mer objektivs. Och de rör sig mot dra-baronen. Jag kan inte göra någonting. Fuck. Ah, det är kört. Mm, den är uppe. Jiggis upp. Nu måste vi hårt försvara då. Jag hänger med Maokai här då. Ja, om vi kramar honom så blir allting bättre. Oh, vi har gjort fel beslut. Han kan inte försvara det där va? Jag vet inte om vi vinner så mycket på en ocean direkt kanske, men... Akta, nu dör du. Fortsätt attackera, jag försöker förtäcka dig. Tyvärr, det kommer resten också. Ja, nu också. Jesus Christ, flash också. Nu är det kört, tror jag. Oh shit, that's it! Jag flög mitt S ur fönstret. No. All I wanna do is win! Ja, det blir svårt. Man fick S. Man kan få S på om även om man förlorar. Man fick ett A minus. Det står inte att du fick ett för mig. Nej, jag alltså, menar Maokai fick. Nej, okej. Jag var till proof och så var det någon som älskade spela med mig. Så att, ja. En gång till. Ja, det måste jag.
Måste du ge upp? Massa historia. Mm. Ja. Prov på tisdag. Prov. Oh, den här prov. Mm. På en tisdag också, det blir lite. Jag provar ett off-pick då kanske. Ska vi se då. Support. Så här då. Jag provar en gång till själv då, får vi se om det går bra. Annars får jag lägga mig ut en vinst i magen och sen avinstallera imorgon. Hallå? Ja. Jag tänkte att du lade på innan. Så imorgon. Nej, jag och för sig Raiders imorgon, men Luleå Hockey spelar också samtidigt, så det är ju det. Mm-hmm. Då ska vi se, ja, det. Det är premiär. Ska äta grillat med familj. Vadå? Så det blir ingen party. Ingen party! Nej, jag är dålig på att gå ut på party. Vadå? Ja. Vad fan är det? First pick. Jag är first pick och top lane vill ha blitzcrank. Det är nice. Jag vet inte varför. Det kommer inte sluta bra. Du, det kanske är världens bästa blitzcrank. Fuck that. Då bann jag Zed. Klockan är redan inne. Mm. Jag ska ju sen... Jag ska hitta på en applikation, ett applikationsförslag på någonting som man kan ha i mobilen. Jag vet inte vad man kan hitta på, för allting är ju redan hittat på. Ja. Ska vi köra Luleå igen, bara för att... Ja, varför? Vad kan gå fel? Allt. Ja, jag menar det. Gör så då. Jag vill ha det där S-et för fan! Ja, oh, de pickar jag så. Okej. Okay. Ingenting har fungerat idag. Nu. Men också nästa vecka så är ju Overwatch gratis. Så då kunde man få någon för flera att spela på det, men jag vet inte, jag är inte så sugen på Overwatch kanske. Ja, det är sånt där, det kommer ju att gå verkligen. Men det är free plays eller? Nej, jag tänkte mer så här sugen. Ja. Men ja, nej, det var faktiskt ett tag sedan jag var sugen på djungel är serial. Det är bra. Top lane, bitskrank. Mette Caitlyn, Queen, Yasuo. Fy! Vad har jag hamnat i? Jag hoppas att någon ska byta med Israel eller någonting. Jag måste tänka utanför boxen. Det är säkert, det kanske är världens bästa setup just. För oss eller för dem? För dem. Mm. Det blir en Anivia mid för oss. Morgana, Caitlyn. Mm. Det ska bli intressant att se. Så en Jungle Queen. Det blir roligt att möta.
Ja, alltid lika roligt. Viktigt sånt. Så här level 6 bara. Kommer ut från djungeln igen, där 20 plus bara. Ja. Oh. Oh. Då är det för sent. Mm. Blitzkrank med furor också. Det här blir ju The Sting mot en Yasuo. Justera stor. Jag behöver inte League snart ändå. Nästa vecka släpps ju nya Senran Kagura. Peach Beat Splash, så det är i princip Splatoon, precis. Fast med vattenpistoler. Wet t-shirt contest everywhere. Game of the year. Du är väldigt svag på den Senran Kagura. Jag är lite förälskad i dem. Så simpelt men ändå effektivt koncept. Jag skulle bli förälskad i Dark Souls. Jag vet inte, jag spelar ju League så varför inte prova Dark Souls likväl. Där kan jag bara skylla mig själv, inte toplaner så att säga. Jag vet inte, det är... Försökte få min kompis att spela, eller jag har försökt få många kompisar att spela. Men jag tror att det är communityt som dödar det för mig. I och för sig, jag är ju... Det här är ju ett av de värsta communities ever, om man ska tro på gamers. Och Dark Souls kanske inte är detsamma, men jag vet inte. Eller vadå? Ska du PvP i det eller? Gud nej! Nej, men då... Men det är ändå fortfarande get good mentalitet ändå. Ja, men vad gör det då? Kan man stiga av invades? Nej. Inte. Alltså, nej, man kommer inte undan från alltså, typ. Alltså, i ettan, då är det ju... Är du hollow så kan du inte bli invaderad om jag har fått det. Jaha. Om minns rätt. Och du kommer vara hollow typ 98% av tiden. Ja. Ja, men det är så det är. Liksom. Mm. Du blir så här mänsklig när du har dödat bossen. Åh, fan vad bra. Så går du 20 steg. Nej, lite längre. Så vad gör vad blir skränkt? Sen dör du igen och då är det håller du igen. Åh, mm. Oh, vad blir skränkt? Gav bort första killen till Yasuo. Nice. Mm, det gav inte det bort. Nice. De försökte ha kul, men det var inte så kul. It's only a game! Why you have to be mad? Jag ska det. It's only a game. Ja, men jag vill inte slösa tid. Mm, precis. God, den bästa Alicia ever, tror jag. Jag skippar Raptors för... Kom igen, kom igen! Jo. Hon missar ett CS bara, men... Oh shit! Vad hände här då? Why are you so aggressive? Oh shit! Han dör. Jag ser som en exhaust. Åh. Nej! Fuck, alla dör. Oh shit, vad fan är det som händer? Vad tiltad blir nu? Är det roligt att höra mig samtidigt som du försöker läsa läxor? Jag vill faktiskt inte börja med läxor. Okej. Okay. Så vad gör du förutom att lyssna på mitt klagolåt? Har du talat om appspel eller spelet Final Fantasy Brave Exvius? Oh.
sitter och spelar det och pinen. Det är ungefär samma som att spela League of Legends. Fitta. Binded också. Mid fick en... Va? Den fick en double kill. Jungen är okej. Okay. Oh shit, nu är jag helt i fokus här också. Och den här tog också, ja. Vi kör det. Nej, jag gick inte. Fan alltså. Fan vad tiltet det blir. Jag är inte ens level 3 så jag kan inte speeda upp. Fucking A. Så, nu ska vi se om vi får gank här då. Nej. Det fick vi inte alls. Nå, det fick vi. Jag kommer dö för det bara. Kom igen, håll på mig för fan! Såja. Fy fan. Nej, hon tog till minions! Perfekt! Oh my god. Vår Israel är bra, men alla andra håller på att dö till höger och vänster. Och där kommer Queen också. Jag tror jag är mer farm, nej det har jag inte alls, men nästan. Är det kvar? Ja, jag är kvar. Jag ska dra. Jag vet inte vad som händer, det går åt helvete, känns som. Ja, men det låter bra. Det låter som vanligt. Ja. Vet du hur kul det är när hon... Vayne äter Morgana bindings så det bara ryker om det. Ja, jag vet. I know that feeling. Och nu är Queen här igen. Nej, okej. Okay. Ja, oh, nej, jag ska dra nu. Yes. Men, Det var kul att spela, synd att det inte gick jättebra. Eller gick ju bra för oss då, men... Oh shit, nu fan nu... Blir det van här och... vi får träffa CRL också, någonting. Ja, jo, får vi göra. Jag tänkte jag ska försöka träffa Celeris också. Han har ändå gått här och för ett år, inte... Ja. En minsta ansats att träffa en grej. Kanske borde träffas bara vi tre på någon pubkväll eller någonting. Ja, det var fint. Jaha, nu tog min pink. Så, snacka med om det. Ja. När jag har mitt tempo lugnat ner sig lite grann.
Så aldrig. Ja. Jag vet inte, så ser oktober-november ut. Jag ska nog kunna få fixa fram. Ja, oktober borde nog gå. Och skrabbar emellan. Ja. Det tar bara. Macka, Amine och Horizon in the middle of nowhere. Ja. Det kommer inte gå. Åh, oh, shit, hon har åttende planen. Då får vi höras. Yes. Hej. Hej, hej. Nej! Satana! Åh! Så surt. Förbannat jävla surt. Åkte på bindingen. Får jag kvar. Sådär då. Djungeln läser det 4-1. 4-0-1. Fuck, jag köpte fel saker. Åh, boy. Det börjar bra. Shit. Det är så mycket i farm och så kan hon bara komma fram och göra sånt här. Sätta ner en pöl. Oh shit. Han är på andra sidan kartan. Åh. Cut off. Kanske inte ska spela Luleå nästa game. Vi kanske inte spela alls. Mm.
Ja, de tog draken, okej. Kom igen, vi två mot en. Okej. Israel. Kan ta tagit henne. Inga wards. Absolut misstag. Och nu kommer Queen också, jag är död. Kom hit. Synd också, vad snygga jukes. Vi kommer dit till en support. Gick in i en så enkel fälla också, det är inte sant. Varför att jag måste följa efter henne, så jävla slaviskt. Oh boy. Three gank me and you, one gank me for just kiss, and also the fight right now, fucking sob. Det är bra. För i varje gång är det göra vad de vill. Vad hittar ni? Fuck!
Okay, so close. Det värsta är att Blitzcrank topp är den som har gjort minst skad också. Han sköter sig så jävla bra jämfört med vad vi gör i botlane. Göra någonting. Det är kul. Det är support att 2 levels över våran djungel och där är de 3 gank. Han är död. Jaha, nu klagar han på mig också. Så det är mitt fel att deras inte skjuter sig, va? Skulle absolut inte... Oh shit! Hur fan gick det där till då? Kom igen, en till. Jag orkar inte med det här. Jag börjar från scratch. Jävla skit alltså. Det känns som att man spelar mot smurfar hela tiden. Inte fan kan jag verkligen så mycket i låt att jag har hamnat i sådana bra. Eller har blivit så jävla dålig. I'm only human after all. Ta bort Caitlyn. Vad ska du banna Leona för? Ingen idé. Fuck, om det är Morgana kan inte göra någonting i alla fall.
fuck me, det här var inte kul. I'm in tank line. Det var kul att bli rapad förra matchen, verkligen. Mot en jobbig kombo igen. Det var inte kul när deras queen jagade oss hela tiden. Varför att det, Morgana Spinies alltid landade av någon anledning, jag vet inte varför det blev så. Speciellt på Wayne också. Som låg under ett lag och kunde inte vinna där och så. Alla fida förutom Blitzcrank och Estrella var bara ett rivhål i slutändan. Vårda, vårda, vårda. Ingen som vårda. Okej. Jag fick guld, tror jag. Nej, jag fick inte. Men jag fick gratis guld för att hitta den. Okej, det blir det. Jag ser det i alla fall mot oss. Så ja. Miss, coolt. Jesus Christ, fuck is it. Shit, vad ni pushar in. Oh boy. Nej!
börjar så dåligt som det bara kan gå. Fandelors, ja. Oh my god! Såja! Det får du för att du är så jävla cocky. Det är bara min exhaust. Nej, fuck, okej. Nu har hon skölden uppe så då går det inte. Nu gör det. Han är hon då. Vad fan är hon? Där är hon. Okej. Du vet att det hade vi kunnat gå på offensiven. Det suger. Men de pushar den i alla fall. Nej. Så ja. Okej, okay, det här är inte lika bra Morgana som förra gången. Det är tur det. The fuck was that? Okej. Men där sitter ni inte till det bästa. Okej. Heal fick du med det. Mid. Måste upp snart. Okay. Oh, han leder farm. Vad coolt. First blood på det. Yes. Var fan vi ska sätta den här pinkvården?
Yes! Nej, kom inte in nu! Oof. Ta lampan, ta lampan! Oh! Nu går det bra, gubbar. Ett tag sedan jag kunde planta en i deras tribush. Fan vad hemskt det har gått alltså den här dagen. Oops. Jag suger på lastits. Jag fick upp hans schema. Så ja. Missade hon? Bra. Nej, det missade jag också! Fuck! Känns bra. Miss för miss. Allting har hänt botlane också. Eller nu? Nu har det gjort. Har vi ett snabbt nog? Jag tänker, det är lugnt. Kan ni göra någonting? Jag tror inte. Men ja, kanske. Oh shit, missade en. Så ja. Ha! Ljukt as fuck! Nej! Missa för kort. Satana. Hon var för sig också. Nej! Okej, okay, ja. Hon är på väg neråt. Just det, hon. Oh, what was that? Oh, fuck. Nej! Nej! Fuck! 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 Jag kunde trigga den! Shit. Kunde gått bättre faktiskt. Men fick killen då gin. Just det. Han började för. Fan, hade inte hade två triggen där. Triggat det så hade levt. Just det, flashade jävla mycket också. Det var inte kul. Ingenting som hände i topplane heller. Tre pink wards i river, det är ju grymt. Grymt plan. Vår råtta lever. Hon leder. Så ja.
Han är gin då, där är han. Så ja. Så vi sender bindings, perfekt. Ah, fuck. För jämt nu. Oh fuck! Hon är död. Nej, varför stannar han? Inte så bra. Vad gör en apjax för någonting? Det här är farm Ilja, 523. God damn. Vinner i farm på alla sidor. Men killsen är väldigt jämna. Jag ska inte dö till det här. Någonstans då. Fan gick han så snabbt. En till! Nej!
Fuck. Jag vill se hans curtain call inte nå fram också. Oh shit, okej, okay, inte. Shit, vi kan haft mer kills annan, men det gick inte, shit. Så ja. Shit. Så ja. Yes! Oh shit, varför tackar jag dig? Jag vet inte vad guldstjärna betyder, helt talat. Är det att jag kommit upp i S? Okej, spela ett game med press och allting går bra. What the fuck? Vad är det som händer? Jag spelar Luleå alls. Där är de. Okej. Nej, det hjälpte inte. Fuck. Så ja. Ja, nej, jag har henne, jag har henne! Kom igen, kom igen, kom igen, ta henne! Yes! Finally. I did good. En teamfight, 3 mot 1 och Torn. Har ingen tagit drake än. Så borde göra det. Så jag märker någonting. Stannar du så dör du. Hon flashar inte ens, okej. Okay. Nice. Nice.
Okej, det var inte tänkt. Det var inte rätt tänkt. Okej. Lol. Så jag tänkte det. Det gick i alla fall väl. Kanske. Hon blir en pink också. Och där blir hon caught out. Hon kan ta den. Nej. Dålig smite timing på den kanske. Men. Kör, kör. Ni är på. Ni är flera, flera. Gå på, gå på, gå på. Fuck. Ja. Oh my god, hon kom igenom. Så ja. Det var en liten dålig ult från. Så ja. Hooked, maestro. Nu måste vi backa. Ah, du kan lantern, coolt. Yeah. Steamroller sönder dem. Nice. Sitter den här hos baronen. Inte. Kom igen, döda dem, döda dem, döda dem. Okej, det var Wurf. Wurf! Vad ska vi bygga med då? Vad har de för AD? Jin och Jax egentligen. Sir Popper och Gargoyle. Boy, kan vi stompa dem? Lantra, okej, inte. Ingen smart idé. Nice.
Kom igen, vi kan ta en baron nu. Vad gör... Var är det väl in? Okej, nej, okej, inga baronen då. Kunde smyga en baron, men... Fan, men vi vann inte så mycket på det där, bara lite extra guld i fickan. Nej, bort med dig. Nästan. Hon kan inte döda oss. Ha. Nice. Is it? This time I know it's the real thing. Why can't explain how I'm feeling? Kanske ska ta första tornet. Åh, vilken tur. Så här. Så här, in hit och sen. Baron. Nu kan vi ta den i alla fall. Varför? Nå. Det är för sent. Nå så. Ett 10. Nu måste vi extrakta honom då. Smart för sig. Oh my god. Det gick. Åh, kolla det, assassin. Ah, shit. Okej, inte. Nej, shit. Okej, okay, inte. My bad. Yes. Gunblade på honom, okej. Okay. Så ja, då vann vi egentligen. Yes! Bra team det här. Så att, ja. Jag vet inte, ta min other carry för han var inte sugen den här gången. Men jag fick ett A+ bara. Yes. I finally did it.
En fresh master. Tydligen. Mm. Jag hade inte ens Streamlabs igång. Det var ju mindre bra. Då vet jag inte vad som har hänt. Jag tror inte någonting har hänt idag. Sen. Vi till att streama XCOM i de senaste de kommande dagarna. Förhoppningsvis. Ingen mer lig för ett tag nu. Fy fan. God natt på er allihopa.